I vår vallokalsundersökning får Moderaterna 26,6%, en uppgång med 11,3 procentenheter. Det var jubel på Moderaternas valvaka för en stund sedan. Då fick de reda på att enligt SVTs vallokalundersökning så verkar de gå mot ett mycket bra val. För en timme sedan kom alltså SVTs stora vallokalsundersökning Valu. I den undersökningen ingår drygt 12 000 personer från hela landet. De har blivit tillfrågade om en rad valfrågor idag och undersökningen brukar ge en bra fingervisning om hur hela valet kommer gå. Och just nu pekar prognoserna mot en borgerlig valseger. Enligt undersökningen så har det borgerliga blocket 49,7% och vänsterblocket 45,6%. Det finns anledning att inte jubla och öppna champagne och eller bli alltför deprimerad än, utan kan vi inte vänta till de första prognoserna kommer på byggda på riktiga siffror, då tycker jag vi kan börja fundera mer. Det här ger en tendens, det är klart att den borgerliga alliansen ligger väl i vinnarläge just nu om vi ska titta på den här mätningen, men vänta och se. I den här första vallokalsundersökningen så går Moderaterna upp från 15% i förra valet till 26,6% idag. Socialdemokraterna backar däremot rejält. De får 34,3% och går tillbaka med 5,6 procentenheter.